I idrottshallen i Malax får du chansen att uppleva sommarens Åminne folkparkstämning redan lördag 14 mars. Finlands premiär för Grönvalls och alltid lika heta Lasse Stefans. Behövs det mer? Vi syns i Malax. Tervetuloa tanssigalaan Maalahteen lauantaina 14. päivä maaliskuuta. Tule tanssimaan! God afton och god kväll och välkomna, jag ska väl säga hjärtligt välkomna till Vasaläns Bingolotto. Som vanligt direkt sänd från Pedersöre och Bennäs. Ni skulle egentligen ha måste vara med här redan från början och se orkestern sparka igång, för då tvistade vår studioman lös riktigt ordentligt. Men tyvärr, ni får inte se allt. Men han tvistade riktigt bra faktiskt. Siis oikein paljon tervetuloa tähän meidän Vaasan läänin bingolottoon. Taas on perjantai. Tuntuu välillä vähän siltä, että se on vain perjantai ja perjantai koko ajan. Mutta ei se mitään. Aina perjantaisin saa pelata bingolottoja, niin tehdään myös tänä iltana. No niin, mitkä vieraat meillä on? Vad har vi för gäster ikväll? Vi har ju förstås Bing Otto som kommer, men Bing Otto ringde just och sa att han är lite sen. Så han kommer där alldeles strax före klockan 8. Så det betyder att Pamela och Pontus som har kommit ända från Nämpnäs och är 5 och 4 år. De får vänta en liten stund ännu på Bing Otto, men han kommer nog riktigt strax. Jag ser att Pontus är färdig till att börja spela. Akta upp så att du sätter dotten på näsan, då får du en röd nästipp. Siis Pamela ja Pontus on tässä bingo-oton vieraat tänä iltana ja jännätään hetken päästä heidän kanssa, minkälaisia voittoja he saavat. Och de som gjorde så att Jim rockade lös, det var dansbandet Exodus som ni såg och framförallt hörde redan av. Hjärtligt välkomna Exodus. Siis tanssiorkesteri Exodus. Tuttuja poikia on ollut ennenkin täällä mukana, mutta kuitenkin oikein paljon ja sydämellisesti tervetulleita. Oikein kiva, kun olette täällä. Och så har vi min gode vän och vår notarius publicus, Bo Sanfrid Höglund, som är tillbaka igen. Bo Sanfrid var lite förhindrad senaste fredag och det var ju synd då Bosses gode vän Loket var här. Men Bosse, du får hålla till godo med mig ikväll. Det ska väl duga. Det duger. Siis meidän virallinen valvoja on Bo Sanfrid Höglund. Vad har vi mera? Jo, vi har våra fina gardiner som fortfarande är Atelier Hemmiljö som har sytt. Och Atelier Hemmiljö finns i Jakobstad. Siis Atelier Hemmiljö on tehnyt meidän upeat verhot. Och vår klocka här på väggen, den kommer från Nygårds i Närpes. Kello tuolla seinällä tulee Närpiösten Nygårdilta. Vad är det vidare? Jag tycker att vi tar och ser på en liten reklamfilm och sen lyssnar vi mera på Exodus. Katsotaan pieni mainospätkä ja kuunnellaan lisää Exodusta. Aktia 7-telefonbanken finns nu hemma hos dig. Du når oss också via internet. Aktias hemsida erbjuder dig en liten banksmidighet i världens största datanät. Välkommen till bankens ledning med telefon eller via internet. Aktia 7 är banken med miljoner servicepunkter. 24 timmar i dygnet, 7 dagar i veckan, 365 dagar i året. Många broar bränner, men du så har det. Ja, om änglar finns en sån här himlen sänd. Ja, om änglar finns, jag har en här hos mig. Om ni är mig mor, om ni är mitt hjärta kraft. Jag vet att hon är sann, för hela himlen brann. Ja, om änglar finns, jag har en liv i fall. Mm.
regnet kom så stod jag alltid ensam. En vind så kall och ingen höll min hand. Med minnen av en du så har det. Jag mejlar finns en sån när himlen sen. Jag mejlar finns jag har en här hos mig. Hon ger mig mor, hon ger mitt kärta kraft. Jag vet att hon är sann för ena julen brann. Ja, om änglar finns, jag har en evig fan. Ja, om änglar finns, jag har en här hos mig i natt. Hon ger mig mor, hon ger mitt kärta kraft. Jag vet att hon är sann för hela julen brann. Ja, om änglar finns, jag har en evig fan. Nummer ett i Jakobstad, Stadshotellet, presenterar mångåriga favoriter från Sverige, Boppers. Den 6:e/3 på innestället Stadshotellet i Jakobstad. Boppers med Bingolotto även samma fredagkväll. Siis 6.3. Boppers kaupunginhotellissa Pietarsaaressa. Kaupungin menopaikka numero 1. Där hörde ni mera med Exodus. Första biten som Exodus spelade heter Dance On och den andra var Om änglar finns. Och det finns mycket annat än änglar. Det finns gulliga björnar. Hej Bingotto. Hej. Hej, varför blev du så försenad? Jag var där vet du och letade mina vänner. Bing åt och leta sina vänner. Men de är där redan. Där är dina vänner. De har kommit hit, ja. Nej, men vad bra. Välkommen, Bing Otto. Siis Bing Otto on täällä ja nyt Pamela ja Pontuskin ovat iloisia, kun Otto on saapunut. Ni såg ju i filmen att Boppers kommer till oss snart. Den 6:e/3 så finns Boppers här i Bingolotto. Och senare på kvällen på Stadshotellet i Jakobstad. Och förköp kan man göra från restaurang Friends, från Stadshotellet och från musik Patser. Siis jos haluatte mennä Boppersia katselemaan ja kuuntelemaan, niin ennakkolippuja voi ostaa kaupungin hotellilta, Friendsiltä tai musiikki Patserilta. Och vill ni se på Boppers i Bingolotto, ja då är det ju enkelt. Då är förköpet att köpa en Bingolott. Då får ni se Boppers den 6:e/3. Alldeles strax ska vi börja spela bingo 1, men först ska vi titta vad man kan vinna. Kohta aloitan pelaamaan bingo 1, mutta katsotaan ensiksi, mikä on bingo 1:n voitto. Färska kvalitetsprodukter till rätt pris, nära dig. Det är vad din K-köpman erbjuder dig. Bredd sortiment och personlig betjäning. Stöd även du din K-köpman. Tuoret laatutuotteet oikean hintaan lähellä sinua. K-kauppiaasi tarjoaa sinulle vain parasta. Suuri valikoima ja ystävällinen palvelu. Tue K-kauppiaasi. Nu gör vi en hel omvändning. Så här gör vi. Och så tar vi och hör på mera musik, för klockan är inte riktigt 8 ännu. Och eftersom vi har Exodus här så då vill vi höra så mycket som möjligt av dem. Så varsågoda pojkar, vi väntar på klockan 8. Thank you.
Det var mera Exodus och Forever and Ever. Jag stod här och funderade på att vem kan vi utnämna till kvällens Demis Rossos här vid oss. Det blir nog Uffe, vår kameraman, som blir kvällens Demis Rossos. Så den låten var nog säkert till dig, Uffe. Nu är det dags att spela Bingo 1. Och som ni såg här tidigare så var det K-köpmännen och 100 mark. Sist Bingo yksi K-kauppiaat ja 100 markkaa. Lycka till! Här kommer siffror snart. Ska jag ta fram min lott också. Nummer 19, 19. Nummer 10, numero 10. Nittio, yhdeksänkymmentä. Thank you. 82, 82. 9, numero 9. 1, numero 1. 34, 34. 27, 27, 27. 62, 62. 4, numero 4. 33, 33. 7, numero 7. 89, 89. 84, 84. 55, 55. 83, 83. 59, 59. 44, 44. 11, 11. 88, 88. 80, 80. 46, 46. 71, 71. Och där var kvällens första bingo. Grattis till alla er som har vunnit K-köpmännen 100 mark och nea voittajille. Hallå? Päivi Purmalta, hei. No terve Päivi. Mitäs Päiville kuuluu? No mitäs tässä, aina silloin tällöin saatetaan pelata ja tosi mukavaa, kun saa bingo. No
Se on ihan oikee. Joo, oot sä ennenkin voittanut vai? No tää on nyt toinen kerta. Ihanko totta? Mitä viimeksi voitit? Suustoppi. Noni, nyt sulla on kenkiä yllin kyllin. Joo, sanon. Noni, kato nyt. Palikat lentelee ympäri maailmaa. Minkä numeron valitset, Päivi? Odotapas, me mietitään täällä oikein porukalla. Että... Noni. Otetaan vitonen. Otetaan vitonen. Onko siihen joku erityinen syy vai onko teitä viisi? Meitä on viisi. Teitä on viisi. Ajattelin kanssa, että se voi olla se pikku syy siinä. Selvä. Katsotaan, minkälainen porukka sulla on. Mitä tässä vitosen takana piilee? Selvä. Noni. Pyramiidi. No niin, mitähän sieltä tulee? Niin, mitähän sieltä tulee? Minä kerron sulle, mitä siinä on. Mm-hmm. Ykkösessä on Norvallaa, eli tämmöinen ihana viikonloppu, missä voit viettää, voit saada hierontaa, uida, syödä hyvin ja nauttia olostasi aivan vallan mainiosti. Joo. Tässä, joko tässä B:ssä tai C:ssä. On Beauty Decor-niminen lahjakortti. Mm-hmm. Voit hakea joko tämmöisiä kauniita silkkikukkia tai sitten astiaston. Yeah. Arvo 2000 markkaa. Toisessa on sitten todella upea teepaita. Yeah. Kyllä. Ja sitten tässä joko D:ssä, E:ssä tai F:ssä on 28-tuumainen telkkari. Yeah. Ja sitten jommas kummas toisessa on sitten kans teepaitaa, mutta ne on kyllä... Mä en tiedä montako tuumaa ne on, mutta ja. Mennään eteenpäin ja katsotaan. Ja, otetaan A. Noniin, siinä oli Norvalla Rehab Centeriä. Voi ku ihana. Jep, nyt pääset oikein viihtymään. Noniin, B vai C? Otetaan B. Otetaan B. Mm-hmm. Olet varma? Joo. Jep, tossa aukeaa. Noniin, 2000 markkaa Beauty Decor. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. No niin. Ja alimmasta otetaan tuo D. Otetaan se D. Ai sä meinat, se menee kyllä näin nyt. Joo. Viistoon. 1, 2, 3. Mutta todella upea teepaita. Onneksi okay. Olkoon. Kiitti vaan. Oikein paljon onnea sulle ja terveisiä sun porukalle. Selvä. Moi moi. Hei. Välkommen till vår trivsamma center i Vörå. Visste du att förutom rehabilitering erbjuder vi många olika möjligheter till både aktivitet och avkoppling? Friskvårdsvecka, hotellpaket eller varför inte en dag med besök till fotvården, simma och äta en god lunch? Vi erbjuder många alternativ för företag, kommuner, föreningar och andra grupper. För mer information, kontakta oss. Välkommen till Norvalla. Tervetuloa viihtyisään rehabcenteriin. Tervetuloa Norvallaan. Purmoson vannohun hette Päivi. Oja vill bara visa åt er var 28 tums TV:n vann. Den var bakom E som i Erik. Och mera t-skjortor fanns det också. Hallå, hallå, vem där? Hallå? Hallå? Ja. Ja, vem pratar jag med? Gull-Britt Åberg. Hej på dig, Gull-Britt sa du. Ja. Det var ett gulligt namn. Ja, ja. Bra namn på vändagen imorgon, visst? Vad sa du? Ett bra namn på vändagen, för ja, då ska man vara gullig. Ja, ja. Ja. Vilken nummer vill du ha, Gull-Britt? Nummer 3. Nummer 3. Precis. Mm. Vad har du gjort idag? Nu jag har varit i jobbet. Du har varit på jobbet? Ja. Vad jobbar du med? I en handelsträdgård. Precis. Mm-hmm. Är väl intressant? Ja. Det tror jag. Vad skoj. Nu ska vi se vad som gömmer sig bakom 3:an. Ja, tack. Lycka till. Fritidsresor 4000 mark. Ja. Nu måste jag fråga, varifrån ringer du? Från Sidbäck, det ligger i Närpes. Ja, då slipper du nog åtminstone till Kristinestad, ja, tror jag, ja. För 4000. Säkert. Ha en riktigt trevlig resa. Tack, tack. Hej då. Hej. Jakob Tours, din lokala resebyrå. Jakob Tours, sinun paikallinen matkatoimistosi.
No niin, onneksi olkoon Gulbritille, joka voitti 4 000 fritidsreesorin matkan. Ja seuraava puhelu nästa samtal. Hallå, hallå, vem där? Jo, hela Inger från Nykabi, hej. No hej Inger. Vad roligt att Nykabi är med. Jag tycker jag längs har Nykabi varit med, eller kanske jag har fel. No hej, nu tror jag ganska länge. Ja, jag tycker att det klingar till en sån lilla glädjeklocko inom mig. Ja, just så. Vilken nummer vill ni ha i Nykabi? No, vi ska sikta på 80 idag. Ja, ja, det är klart det. Så högt som möjligt. Ja, ja. Var brukar du köpa dina lotter i Nykabi? På R-kiosken. På R-kiosken, precis. Mm. Så det är inte någon sån skild förening som du stöder, utan du nappar en lott och får hem och spela. Det är väl SS Äger kanske, jag vet. Precis, SS Äger har vunnit mycket på föreningsdraget. Ja, det har gjort det. Det har gjort det. Okej, nu öppnar vi. Precis. Lycka till. Tack. Finnair och Scandic Hotel. Hörru, du ska på en härlig resa till Stockholm. Jag har satt nog bra här. Satt här bra? Ja. Vill du nog fara bort från Finlands lyckligaste stad? Jo, nu så det är en kort tid. En kort tid, ja. Ja, det här är en sån de två personers weekend som ni ska njuta och ha jättekönt i Stockholm. Flyga fint med finnar och bor på Scandic Hotel. Tackar. Ha det så bra. Tack, tack. Hej då. Hej då. Flyg med finnar till Stockholm. Finnar flyger dagligen från Kronoby via Vasa direkt till Stockholm. Vardagar 2 gånger, lördag och söndag 1 gång om dagen. Snabbt, bekvämt och förmånligt. Lennä finnar eller Tukholmaan. Finnair lentää päivittäin Kruunupyystä Vaasan kautta suoraan Tukholmaan. Arkisin 2 kertaa ja viikonloppuisin 1 kerran päivässä. Nopeasti, mukavasti ja edullisesti. Hela familjen bor bekvämt och förmånligt på Scandic Hotel. Koko perheen viihtyvä ja edullinen hotelli Scandic Hotel. Uusikaarlepyyhyn meni todella upea reissu tuonne Tukholmaan ja Finnairia lennetään ja Finnairilla lennetään ja Scandic Hotellissa asutaan. Nu ska vi se hur våra duktiga föreningar mår och framförallt vilka 3 som vinner 1 000 mark. Siis seuraa arvonta 3 kertaa 1 000 markkaa. Vilka har vi på rad där idag? Det var massor. Nu vet jag att föreningsfolk läser hej vilt ute i bygderna. Och hjulet börjar stanna och stanna på FF Jaro juniorer. Grattis Jaro! Nästa som blir en 1 000 lapp rikare är IF Fyren Korsnäs FF. Gratulerar Onneksi olkoon! Och en till. Och det blir Petalax högstadium klass 8. Antagligen så samlar de till en resa. Nu ska vi se på en liten reklam och sen blir det lottnummer. A little life is fun and we just begun to get our share. We are family. I got all my sisters in me. We are family. Get up everybody and sing. We are family. Family sjunger man där och visst. Det är en enda stor familj här på Bingolotto. Allihopa ni som tittar på också medräknade. Nu ska det bli lottnummer. 20 x 1 000 mark kappal. Siis arpa numero esiin. Här kommer vårt första nummer som blir 146340 146340. Nästa lottnummer blir också på 14145345 145345.
Nästa vinnare har lottnummer 154702. Yksi, viisi, neljä, 702. 147445. 147445. 145217. 145217. 14. Vinnare är 155087. 155087. Och vårt sista lottnummer på kappal blir 146291. 146291. Och nu blir det mera föreningsdrag igen en gång. 3 gånger 1000 män nya föreningar. Kommer alldeles strax. Och hjulet det snurrar på som vanligt. Vad annat kan man säga då man ser det här än att hjulet snurrar på? Och det stannar på Pörtom SK. Och följande vinnare blir Seuraava voittaja on Krafthockey Girls. Siis Krafthockey ja tytöt tällä kertaa. Onneksi olkoon likat. Ja sitten kuudes ja viimeinen tänä iltana, joka voittaa tonni, on Krafthockey D85. Krafthockey D85. Nu ska vi ta och kolla på en liten reklam och sen så småningom så kör vi igång med Bingo 2, men först en reklam. From Beauty Decor. Ljus i alla former och färger. Ljusmanschetter i massor av modeller. Ruukut ja muut koristeesineet. Luso keramiikkasarja kestää mikrossia tavallisessa uunissa sekä astianpesukoneessa. Konstgjorda blommor och växter i alla former och storlekar. Behöver ingen skötsel, inte allergiframkallande. Allt detta och mycket mer hos Beauty Decor. Ja visst, det var det som Päivi vann, Beauty Decor. Så hon har minsann att välja ifrån. Nu ska vi ta och kolla vad man kan vinna i Bingo 2. Siis katsotaan mikä on voitto Bingo 2. Det var Tropiclandia badparadis och vi har så varmt här ikväll så det skulle vara väldigt skönt att få hoppa lite dit i böljorna. Siis Tropiclandia satamarka ja sinne pääsee sit isä, äiti ja monta lasta mukana pitämään hauskaa. Nu ska vi spela Bingo 2, lycka till, siis Bingo 2. Och vårt första nummer blir 6262. Otta, 8. 18. 73, 73, 73. 88, 88. 70, 70. Där ser ni Exodus som funderar på hur ser 70 ut egentligen. 37, 37.
79 79. Och där ser ni Pontus och Pamela och de har inga problem att hitta siffrorna alls. Näppan. 82 82. Vart försvann våra siffror, frågar man sig. Vi ska se 82. 39 tror jag har kommit efter det. 39, 39. 25, 25. 81, 81. Nummer 2, numero 2. Nummer 1, numero 1. Trettio, fyra, 34. Nittio, yhdeksänkymmentä. Ottiusex, 86. Sjuttioett, 71. 53, 53. 24, 24. 6, numero 6. Vad är det där? Siis numero 6 ja sitten meillä oli kakkos bingo. Här står jag färdigt med en sån här. Har vi någon på tråden som vill välja en låda? Grattis till alla ni som vann Tropiclandia. Hallå, hallå. Hallå. Ja. Hallå, vem pratar jag med? Det är Beijar från Petsmo. Förlåt, vad sa du? Beijar från Petsmo. Beijar från Petsmo. Vad heter du för namn? Håkan. Håkan Beijar. Vilken nummer vill du ha, Håkan? Vet ni lite, det är svärmor som har vunnit. Är det svärmor som har vunnit, va? Ja, hon var där, ring hon så. Ja, hur du svärmor kommer igen nu. Nummer 4. Ja. Är det riktigt säkert nu? Ja. Ja. Jag tycker nog svärmor skulle kunna komma själv i telefon eftersom... Jag tycker det är lite. Ja. Ja. Nå, hej svärmor. Hejsan. Vad heter du? Hej Ingebritt. Hej Ingebritt, hej på dig. Varför vill han du ringa själv? Nå, jag vet inte. Jag hört ju det så bra ändå fastän du var i telefon. Ja, jag satt här bredvid. Ja, precis. Ja. Nå hör du Ingebritt, nu ska vi se vad som har lyckats för det. Ja, tack. Ellos, du kommer att få hem en katalog och ett 2000 marks köpkort och så får du handel. Ja, men tack. Varsågod. Det var roligt. Och ha en riktigt bra vändag. Detsamma. Hej då. Hej. Nu finns den, Ellos nya vår- och sommarkatalog, nu större och bättre än någonsin. Det kompletta varuhuset i en katalog, Ellos, allt du behöver. Nyt se löytyy, Elloksen uusi kevät-kesäluettelo. Nyt laajempi ja parempi kuin koskaan.
Täydellinen tavaratalo luettelossa. Ellos. Kaikki mitä tarvitset. Jaa, sinä voitettiin Ellosta ja 2000 markkaa. Haloo, haloo, vem där? Kuka siellä? Jaa, Gunilla från Harström, hei. No hei på dig Gunilla. Jaa. Han är bara bra i Harström. Ja, no jag är bra nu. No vasku inte he. Ja. Ja, vilken nummer vill du ha? Nummer 9. Nummer 9. Förstår du, hade väl bara niorna på betyget och du gick i skolan? Ja, ja nästan. Ja nästan, ja jag hör liksom på stämman att en intelligent dam vi har att göra med nu. Ja. Så blir det att skärpa sig. Ja, ja. Hur ska du fira vändagen? Nu jag ska vara i jobbet. Du ska vara i jobbet? Ja. Ja. Det ser man. Ja, ja. Det är bra att man har ett jobb. Ja, och det är bra henne. Ja, man ska inte klaga. Nej. Nu ska vi se vad som gömmer sig bakom nian. Ja, tack. Rosenback är ju inte allt för långt ifrån dig, visst inte? Nej. Är det inte? Och du får ett presentkort laddat med hela 3000 mark. Oj, tackar. Varsågod, handel och ha är så roligt. Ja, det var riktigt bra här. Ja, gratulerar. Mm, tack, tack. Hej då. Hej, hej. Hos nya förstorade K-järn, Kolandbruk Rosenback i Lappfjärd, hittar du allt du behöver inom byggnads, verktyg, inredning, lantbruk, skogsbruk, trädgård och fritid. Vik in till oss, vi finns invid Riksväg 8. Uudessa suurennetussa K-rauta K-maatalous Rosenback Lappvärtissä löydät kaikkea, mitä tarvitset rakennus, työkalu, sisustus, maatalous, metsätalous, puutarha ja vapaa-aikaan. Tule käymään, löydät meidät kasitien varrella. Kolmen tonnin lahjakorttia Rosenbackin kauppaan. Sehän on todella hyvä lahjakortti näin kevään melkein kevään kynnyksellä. Halo, halo, vem där, kuka siellä? Joo, hyvä Norrena Jaakko sun kolvi. No hei Jaakko. Hei, hei. Hur har du i afton? No jaa, no hei, lite spännande tada med flickorna. No vet du, hei, tur tar bara ene. Ja, ne nu är bra. Är nu bara bra, ja. Ja. Nu har väl varit bra i Kolby allt jämt. Nu skulle jag säga det. Ja, jag förstår det. Vilken nummer vill du ha, Jaakko? Ja, du har 2:an har du kvar, 7:an har du, 8:an va? Ja, 7:an, 8:an, 6:an och 2:an. Vi tar det 8:an. Då tar det 8:an. Ja. Ja, förlåt, med 10:an är kvar då. Ja, nej, men nu är bra med 8. Vad du donat med idag? Har du varit ute och... Nej, jag har nog nästan haft ledigt idag och så jag skulle på ishockey. Ja just, ja, de var tilltvålade om det. Det var tyvärr, ja. Ja, hur gick det för Sverige då? Det vann ju till. Det vann till, och jag har några lite heder åt Norden då. Ja, ja. Får väl halv på svenska om inte finna klara sig. Ja, no, jag får ju några lite. Ja, tar det nog emot lite här. Nej, inte så farligt förstås. Nu ska vi se vad som gömmer sig bakom åttan. Mm, tack ska du. Väskcenter och Jakob Tors, vad tror du här kan vara? Ja, nu misstänker jag kun vana reisu. Ja, he var nu. Du vinner en reisu som får på reisu. En väsku som får på reisu, inte får du få med någon själv. Jaha. Ja. Du får en jättefin kappsäck och ett presentkort laddat med 2000 mark till Jakob Tors. Ja, tack ska du ha. Gratulerar. Tack, tack. Hej då. Hej då. Alltid väskväg. Kvalitetsväskor såsom Samsonite, Delsi, Björnborg, hos Väskcenter i Jakobstad. Laukut joka lähtöön. Laatumerkit Samsonite, Delsi, Björnborg. Laukkusenter Pietarsaarissa. No jaa, nu ska vi se. Ska vi dyka ner? Här är första lappen som ska ringas upp. Den lägger vi till det och så tar vi 3 stycken till som vinner något annat. Jag försöker gräva om så att det blir rättvisa i republiken. Då ska vi se lite till. Där var en. Och så ska vi se en och en till. Där var den. Så.
Nu ska vi ta och slå ett nummer. Är det någon hemma? Grönberg. Var det hos Grönbergs? Ja. Jag söker Linda Grönberg. Jag heter Katta Björklund från Bingolotto. Ja, vänta lite. Ja, tack. Linda. Linda. Vanne Linda. Hallå. Hallå Linda. Det här var Katta från Bingolotto. Hejsan. Hej. Hur mår du ikväll? Bra. Bra. Vill du ha en hemlig lådo? Mm. Är det du som har skickat in lappen själv? Nej, mamma. Hej, mamma. Ja. Vad ska vi göra nu om du vinner något riktigt fint? Måste du dela med mamma då, eller är det nog din vinst i alla fall? Mm. Mm. Okej. Okay. Du får väl emellan tvåan, sexan, sjuan och tian. Tio. Tio. Hur gammal är du, Linda? Får man fråga utan dam? 11. Du är 11 år. Det var synd att inte vi hade låda nummer 11. Ja. Ja, nu ska vi se. Lyckohjul, Linda. Det blir bara värre. Värre framåt natten. Nu ska vi se, nu går vi fram hit till lyckohjulet. Mm. Ser du vad som finns på det? Nej. Video, 28 tums tv, mikrovågsugn, en lite mindre tv, en ficktelefon och en stereo. Någon av dem blir din och allting kommer från elhuset Gustafsson. Nu ska vi se. Åh, vad här snurrar sakta, men här snurrar bra, för du har vunnit en 14-toms TV. Gratulerar! Tack! En alldeles egen TV. Mm. Tack ska du ha. Hej då! Hej då! Välkommen in till elhuset Gustafsson i Jakobstad. Hos oss hittar du allt från hushållsmaskiner till hemelektronik. Tervetuloa sähkötalo Gustafssonille Pietarsaaressa. Meiltä löydät kaiken kodinkoneista, kodin elektroniikkaan. Faktiskt så fina saker som Bopper CD. Tre stycken Bopper CD. Och en går till Alf. Gullmäss tror jag att det står här. I alla fall så bor du på Nymåsvägen 48 i Övermark. Gratulerar Alf. Sen har vi Bror Fagersund i Jakobstad. Grattis, du har vunnit en CD. Och så har vi Daniel Eriksson på Aspelingränd 6 också i Jakobstad. Gratulerar Bopper CD till er hela gänget. Nu ska vi ta och kolla lite vad man kan vinna i nästa lottnummerdragning. Auktoriserad återförsäljare av Laponia smycken i Sydösterbotten. Guld- och optikhuset Nygård i Närpes. Med över 40-åriga erfarenhet garanterar att du blir nöjd. Välkommen! Auktorisoitu Laponia jälleenmyyjä Etelän-Pohjanmaalta. Kulta- ja optiikkatalo Nygård Närpiöstä. Yli 40 vuoden kokemus takaa, että tulet olemaan tyytyväinen. Tervetuloa. Tulet varmasti olemaan tyytyväinen, kun olet voittanut 1000 markkaa ja Nygårdin Laponia. Ska vi se lottnummer framme framsidan på lotten igen, så ska vi ta kolla om vi vinner någonting här. Här kommer det alldeles strax vårt första nummer på 1000 mark Nygårds och det blir 148678. 148678. 144704. 144704. Och följande blir 144625. 144625. Och vårt sista nummer på fina saker från Laponia är 153677. 153677. Nu ska vi gå och titta på en reklam vad man kan ta sig till snart. Kolla. Ikväll.
Dansgala nummer 13 med vikingarna i Kristallen i Jakobstad. Sol och varma vindar vill jag ge till dig. Vi kan vara tillsammans varje dag. Vänd dig inte om. För lokala toner svarar Tommys och Kolypso. Spara 20 mark, köp din biljett i förköp senast den 22/3. Biljetter i förköp hos Neste, Södra Tullen i Jakobstad, Ingves Resor i Närpes och Vasa. Liput ennakkoon. Neste Etelätulli Pietarsaari, Ingves Resor, Närpiö ja Vaasa. Okej, där blir det dansgala snart och nu ska vi ta ännu ett föreningsdrag. De föreningar som har sålt 200 lotter och mera. Siis seuraa arvonta niille, jotka ovat myyneet 200 arpaa ja vielä enemmän. En gång är 2000 mark. Och här har vi Jakob Marathon, Kraft Hockey, BK IFK, BC Prickarna, Petalax Högstadion, Klass 8, Pörtom Sportklubb, Kraft D85, Kraft C83 och Pörtom SK. Och det blir BC Prickarna som vinner. Grattis bowlingkillar. Nu kommer vi fram till den programpunkt som jag faktiskt tycker jättemycket om. Hej Pontus och Pamela. Hej. Ska ni ta svänger ditåt så det är så att allihop får se hur fin ni är. Pontus, vad är det du har under hakan? Vad är det du har där? En vad för slag? En rosett. En rosett. Vad fin du har gjort det. Och Pamela har riktigt sammetsklänning. Och hur var det Pontus? Visst var det så att man skulle pussas på vändagen? Ska du visa hur man pussar? Visa hur du pussar Pamela. Så det pussas man imorgon på vändagen. Applåder åt Pontus och Pamela. Jättebra är ni. Nu ska vi börja se riktigt, hörni. Nu får ni stiga dit med Otto. Ska ni göra det? Fara dit på sidan med Otto. Oh. Ska vi turas om nu då? Om Pontus säger först, ska vi ta ettan eller tvåan? Ettan. Ettan tar vi först, så ska vi se vad som finns. Hoppsan hejsan. Jakobstads bokhandel, jag tror jag kan vara en bok. Nu kan ni ju läsa båda två, visst? Jo, jag tänkte. Och jättebra kan ni läsa. Vad många böcker ni fick. Mumin och allt möjligt. Ska vi se, så det får ni vars. Så. Och så Pamela. Pamela, trean eller fyran? Fyran, så öppnar vi. Ta-da-da-da. Tropiklandia och kottipizza. Brukar du vara och simma nå? Inte, men nu ska du fara, men du ska inte ta pizza på samma gång. För då kan det gå dåligt med dig. Ser du där? Och bingo, åtta skjortor fick ni. En röd och en blå. Ser du vad fin. Och Pontus. Nu är det Pontus tur. Pontus. Femman eller sexan? Femman tar vi. G-bags på gågatan i Jakobstad. Vad kan det vara? G-bags. Tror du det är väska kanske? Och sy varsin väska. Vill Pontus ha rosa? Nej, Pontus vill inte ha rosa, han vill ha blå. Oj, vad fint. Nu är det på Melas tur, visst är det så? 7 eller 8? Ska vi vänta tills du har växt så du kan ta lösa själv? Nej, vi tar nog ännu. Smedlunds uraffär. Vad säljer man på en uraffär? Ingena. Klockor, viskar Otto. Si vad ni får. Vassen Mosse Pigg-klocka. Det här är ju värre än julafton. Oj, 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 oj. Nu kan ni väl klockan, om ni kan läsa så förstår ni ju på klockan, visst? Mm. Nåja, nu får ni bestämma i lag, men ni får inte slåss i direktsändning. Blir det A, B eller C? Nu måste ni bestämma tillsammans. Vilken tar ni? Är du förvånad eller vill du ha A? Ska vi ta det här? Är Pamela med på här? Mm. Våg inte något annat då, brorsan säger. Oj, vad tung är jag från topp. En tv! En egen tv får ni.
Vad bra. Där kommer er TV. Där kommer er TV. Gratulerar. Ska ni ta och svänga er mot kameran och se riktigt glad ut så allihop ser att ni är glad. Kan du se glad ut, Pontus? Ja, jätteglad. Ja, ska ni visa en sak? Åh, hej. Så där gör man med Bing 8 och jag. Tommis på er båda två. Så det. Och Joman. Så det. Ja, bra. Nu ska vi se vem som kommer nästa vecka hit. Ska Pamela dra en lapp? Där valde du en lapp. Det är en herreman som heter Hannes Nyberg. Och han bor på Idrottsgatan 11A3 i Vasa. Och han är 4 år, lika som du, Pontus. Vad bra! Kommer en till 4-årspojk? Och så ska vi dra ännu 3 lappar som jag ska gå läsa dit upp. Barn som får Bing och 8 t-kjortor. Tack ska ni ha, Pontus och Pamela. Nu får ni få sitta med mamma och pappa. Vad duktig ni var. En Bing och 8 t-kjorta får Jonas Portin på Rigren 3 i Jakobstad. Och Monica Lillqvist på Nybrännvägen i Pormo får en Bing 8 t-skjorta. Och Stefan Kolla på Pilvägen i Kolby. Så det, där flög en lapp. Den ska vi ta med oss. Ska se vem det var som flög. Det var Jonas Portin som flög. Vem av er ska jag prata med, hörni, kära vänner? Det blir Sune. Då ska vi klättra ända upp hit. Hej på dig, Sune. Hej du. Exodus. Vad är Exodus för gäng? Det är ett gäng som håller på att spela runt för stat i slut. Är det så? Jag tycker nog ni kan bra fortsätta jag. Tack ska du ha för Hur det. Hur länge ni håller på? Ja, det börjar bli någonting runt 25 år tror jag. Ni började så ni var 3 då? Ungefär. Ja. Före skriftskolan i varje fall. Före skriftskolan började ni, ja. Jag förstår det. Satt och slog på kastroller och hade er. Jo. Åtminstone då. Åtminstone, ja. Ja. Spelningar då? Var är ni ute och spelar? Hör, vi är nästan mest här i norra Österbotten. Ibland så tar vi någon avstickare neråt södra Finland och till och med till södern har vi varit. Men i och med att vi bor där ganska långt bort i norr eller i nedöver till Exodus hemort så har vi de här finska socknarna ganska nära till och då har det blivit ganska vanligt att vi har mycket spelningar på finskt håll. Och det är ju för att vi har repertoaren ganska blandat så vi klarar av både finsk och svensk. Och att, men jag tror inte för den delen att vi spelar någon mindre det här svenska repertoaren än någon annan utav våra kollegor i Österbotten. Så då hör ni alla svenska dansarrangörer också eller finlandssvenska ta Exodus-killarna och spela hos er för de spelar på vilket språk som helst och till och med ibland utan språk. Till och med det är ju med att vi har instrumental. Bra saxofonist och en bra gitarrist så då går det och toa till det riktigt ordentligt. Det är han i hatten det. Det är han i vänhatten som i vänhatten. Heter det då. I vänhatten, ja. Om du Sune ska ta och berätta vad killarna heter. Om vi börjar därifrån, på min högra sida blir det härifrån sett, så har vi vår gitarrist Gay Alros. Sjunger också. Ibland kanske inte så mycket ikväll, något annat än stämmor, men att han är vår huvudgitarrist. Mm. Huvudsolisten är så här Jörgen Furu som spelar bas och sjunger. Och han med den där vänhatten, det är Jalle Kaimberg som blåser i sax och fåner av alla olika sorter. Plus sina olika sån där till höggen, vad han nu får tag i som har bra ljud. Och sist där borta på vänstra hörnet så har vi Kari Vahtiala som sköter den här keyboardsidan. Och själv heter du? Jag heter Sune Nordlund. Tänk att jag visst. Nu ska vi få höra någonting som heter Good Luck Chance. Yes. Så jag önskar er good luck och för att ni ska ha good luck så ska jag söka mig bort härifrån. Like you. Come on and be my little,
good luck charm, your sweet delight. I want a good luck charm, I'll hang it on by. I do have, I do hold, I do hold, tonight. I don't want a silver dollar, grab a small string. Happiness in the one chorus, in the rhyme where so can we come on and be my little, a good luck charm. Sweet delight. I want a good luck charm hanging on my. I do have, I do hold, I do tonight. Idrottshallen i Malax får du chansen att uppleva sommarens Åminne folkparkstämning redan lördag 14 mars. Finlands premiär för Grönvalls och alltid lika heta Lasse Stefans. Behövs det mer? Vi syns i Malax. Tervetuloa tanssigalaan Maalahteen lauantaina 14. päivä maaliskuuta. Tule tanssimaan! Bingo 3 ska vi spela alldeles strax. Siis bingo 3 tulee ihan heti, mutta katsotaan ensiksi mikä on bingon voitto. Vi ska först se vad man kan vinna. Titta noga här. Färska kvalitetsprodukter till rätt pris. Nära dig. Det är vad din godköpman erbjuder dig. Bredd sortiment och personlig betjäning. Stöd även du din godköpman. Tuoret laatutuotteet oikean hintaan lähellä sinua. K-kauppiaasi tarjoaa sinulle vain parasta. Suuri valikoima ja ystävällinen palvelu. Tue K-kauppiaasi. K-köpmännen och 100 mark siis K-kauppiaat ja 100 markkaa och bingo 3 rullar igång alldeles strax. Och vårt första nummer blir nummer 11. 11. Tjugosju, 27, 27, 27. Sjuttiofem, 75, 75. 69, 69, 69. 71, 71. 90, 90. 52, 52. 54, 54.
83 83. Tjugofem, 25. Sjuttiosju, 77. Nummer 8, nummer 8. 62, 62. 56, 56. 64, 64. 89, 89. 19, 19. 76, 76. 73, 73. 17, 17. 9, numero 9. 58, 58. 59, 59. 80, 80. 21, 21. 2, numero 2. Bingo! Ropar det där bakom. Bingo på er allihopa. Onneksi olkoon kaikki bingo-voittajat. Gratulerar alla ni som vann bingo ettan, och det är många. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, vem pratar jag med? Mats Bylund från Österfjällsvägen i Nämpnäs. Hej. Hej på dig. Vi har ju gäster från Nämpnäs här ikväll. Jo, hörde, vi är närmaste grannar. Är ni närmaste grannar? Nej, men det var ju roligt. Precis det. Precis så. Vilken tur ni har i handgårdsgruppen. Ja, jag ska säga det. Ja. Och vilka härliga ungar du har till grannar. Ja, de är jätteduktiga. Ja, de är jättehärliga. Ja. Vilken nummer vill du ha? Vad har du kvar? Jag har nummer 2, jag har nummer 6 och nummer 7. Sjuan. Sjuan? Ja. Den ska du få. Tack. Nu trillar jag, men jag ger det i alla fall. Precis. Sju stopp. 2000 mark, nu blir det till att handla skor. Det blir säkert bra det. Ja. Här blir det blir många fina skor för 2000 mark. Det behövs. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej. Shoestop, nejdens populäraste skobutiker med det senaste i skomode. Shoestop i Bennes öppet 7 dagar i veckan. Shoestop i Jakobstad på Storgatan och nu även i Karleby på Strandgatan. Seudun suosituimmat kenkäkaupat, joissa aina uusinta uutta kenkämuotia. Shoestop Bännäisissä avoinna 7 päivää viikossa, Pietarsaarissa Isolla kadulla ja nyt myös Kokkolassa Rantakadulla. Shoestop! Hallå, hallå, har vi någon där? Jo, Sigbritt från Pormo, hej. Hej Sigbritt, Pormo, Pormo, vad är duktig i Pormo ikväll? Ja, nu var det tyvärr nu. Men nu ska jag berätta åt dig Sigbritt att Pamela fick bingo alldeles nyss också. Jaså? Ja!
Ja. Ja. Ska du ni gå vis hur duktig du var? Ja, minst. Så det är ju jättebra. Ska du vara er och hjälp med? Pamela lämnar er och hjälper. Vilken nummer vill du ha? Jag tror jag ska prova ta två. Vi ska ta tvåan. Ja. Så det. Ska vi få se vad som blir för vinst i Pormo? Ja. Spisresor 4000 mark. Nej, inte sant det. Nej, inte är sant, det är 250 bara. Nej, det är nog 4000. Gratulerar. Oj, tack, tack. Nu får du fara och... Men kom ihåg det som jag sa om simdräkt. Häng inte ut av vädra sen och har blivit så styvt och är så kallt. Ja, ja. Gratulerar. Tack, tack. Hej då. Come to Turkey. Come to Spain. Come to Greece. Come to Italy. Come to London. Come to Spice. Soita vaikka heti. 010 633 633. Spice. Hallå, hallå. Får se om vi får något samtal, Pamela. Vad tror du? Där ringer det. Pring, pring, säger det. Hallå, har vi någon där? Ja, hejsan. Katarina. Katarina, åh, vilket vackert namn. Det är inte. Ja, jag heter då Katarina. Ja, jag vet. Ja. Vilka lyckliga damer vi är som får äga såna vackra namn. Ja, säg inte annat. Säg inte annat, ja. Hör du nummer 6, skulle jag ha kvar åt dig? Ja, tack. Varifrån är du, Katarina? Hör, jag är från Vasa, men jag bor i Pörtom. Du är från Vasa, men bor i Pörtom. Ja. Men du håller dig liksom inom de här österbottniska gränserna. Jo. Ja, det ska man göra. Första gången jag vinner. Är det så? Första gången jag vinner på någonting. Överhuvudtaget? Nej, på det här bingolotto. Ja, ja, ja. Men vilken tur du har hade kärlek hittills då? Ja, nu först har jag haft. Ja, ja. Nu ska vi se vad som finns här bakom. Lycka till. Tack. Yes! Yes! Ingves resor och 4000 mark. Wow! Gratulerar! Åh, vad jag är glad. Vart ska du fara? Vet inte ännu. Inte. Vet inte ännu? Nej, jag måste smälta här först. Ses ner och ta riktigt långt och bara tänk, nu ska jag åka någonstans långt bort och bara njut. Nu ska jag göra det. Och om någon frågar något av det så säger du bara, jag heter Katarina. Ja, jag får inte. Okej, hej då. Tack ska du ha, hej. Gör också du som många, många andra. Välj Ingves. Det är ett tryggt och gott val. Vår specialitet är sällskapsresor och gruppresor. Resor med kvalitet alltså. Hos Ingves Resor finns det många alternativ. Kontakta oss, vi sköter resten. Res med Ingves Resor. Här blir det alldeles strax föreningsdrag för de föreningar som har sålt över 300 lotter i Seura Arvonta. Och där har vi Jeppis Hockey och Sporting Kristina som det blinkar emellan. Så vi får se var det stannar. Det ser skojigt ut. Det är nästan som trafikljus som har fått för natt. Det blev Jeppis Hockey. 3000 mark rikare. Gratulerar. Siis Jeppis Hockey. 3000 markar. Och nu ska vi ta oss i på Silja reklam och sen blir det lottnummer. Här blir det då lottnummer och 6 gånger 2000 mark. Och nu ska ni passa på att åka till Siljas fina skidorter. För där kan man ha jätte latcholajban. Nu ska vi se, här blir det 6 gånger 2000 mark. Och här kommer siffrorna alldeles strax. Ett, fem, noll, fem, två, ett. Yksi, viisi, nolla, viisi, kaksi, yksi. Ett, fyra, fyra, åtta, noll, ett. Yksi, neljä, neljä, kahdeksan, nolla, yksi. Ett, fyra, nio, nio, sex, noll. Yksi, neljä, yhdeksän, yhdeksän, kuusi, nolla. Otto, viiko pöörönen, så du hör om du vinner nå. Så. Ett, fem, två, åtta, fem, nio. 152 58 59
044-161-144-161-161 och ännu ett lottnummer. Och det blir 151-882. 151-882. Och då ska vi kolla på en liten reklam vad man kan ha för roligt här fram om en stund tid heter det. Dansgala nummer 13 med vikingarna i Kristallen i Jakobstad. Sol och varma vindar vill jag ge till dig. Vi kan vara tillsammans varje dag. Vänd dig inte om. För lokala toner svarar Tommys och Kolypso. Spara 20 mark, köp din biljett i förköp senast den 22/3. Biljetter i förköp hos Neste Södra Tullen i Jakobstad, Ingves Resor i Närpes och Vasa. Liput ennakkoon. Neste Etelätulli Pietarsaari, Ingves Resor, Närpiö ja Vaasa. Innestellet nummer 1 i Jakobstads Stadshotellet presenterar mångåriga favoriter från Sverige, Boppers. Den 6/3 på Innestellet Stadshotellet i Jakobstad. Boppers med Bingolotto även samma fredagkväll. Siis 6/3 Boppers kaupunginhotellissa Pietarsaarissa. Kaupungin menopaikka numero 1. Vad nostalgisk man blir då man säger Men den 6/3 får ni se ännu mer av dem. Då finns de här i Bingolotto och sen är de på Stadshotellet. Och förköper från Stadshotellet Friends och musik Fatser. Siis ennakkoliput Boppersin konserttiin kaupunginhotellilta. Rensiltä ja musiikkifatserilta. Ja tietysti ne vierailevat täällä bingolla tuossa 6/3. Nu ska vi ta och titta lite vart man kan åka om man åker med fritidsresor till exempel. Jakob Tours, din lokala resebyrå. Jakob Tours, sinun paikallinen matkatoimistosi. Okej, nu ska vi då lotta ut 4 000 marks fritidsresorschecker. Så håll i er och kolla noga på era lottnummer. Siis 4x4 000 markar ja fritidsresor. Här kommer de alldeles strax. Kan jag få ettans kamera så har jag lättare att se siffrorna och allting på en och samma gång kanske. Så 155904-155904. 152-651-152-651. 153-597-153-597-7 och 147-573-147-573-573-3. Ja, vad är det vidare? Vi ska ta och tacka för oss här ikväll. Här är hela gänget. Det är väl lika bra att jag får ner hit också med resten av gänget. Och så tackar vi för oss och så kommer ni ihåg att nästa vecka då lottar vi ut en bil. Så då ska ni vara med oss siis ensi viikolla. Arvotaan auto, meillä on uusi bingo-otto vieras. Meillä on orkesteri nimeltään Plummonsylt. Vi har en orkester som heter Plummonsylt. Och så ska ni komma ihåg, krama varann, var snälla åt varann, för imorgon är det alla hjärtans dag. Siis huomenna on ystävän päivä. Ollaan ystäviä kaikki ja oikein hyvää viikonloppua. Ha ett riktigt trevligt veckoslut. Hej då, mera Exodus ska vi höra på.
heter Sensai. Hon älskar hår och stackar hon i mandel. Jag är mest i dina katser i maj. Jag är en kupatsa siihen mä jäin. Kun luotin tyttö topinna lennaa, niin seiso enkeli mallina kai. Kun kultahan on hiltsen sai, ja silmät loistan nyt kirkainet maahan. Sua katselee niin pitkään muutkin miet sen kyllä huomaan. Tilanteen mä en ukse, mä pystyn nyt kai muuttamaan. Mä yritän nyt kaiken, ja tytön seisun aikanaansa. Ikävä totta on sen ennen, mutta voin odottaa, olethan niin tosi hyvän näköinen. En hetken rauhaa nyt multa sä sain. Seuraan kaikkialla näin. Ei liene tää niin rohkaisevaa. Mutta me tää nyt mikä se on. Mun miehet tahtoo karkointa pois. Mä tahdon saada sun itselles vain. Oi jospa näin jo huomenna on. Saisi sun kuidokki kiinnostumaan. Sua katselee niin pitkään muutkin miehet sen kyllä huomaan. Tilanteen mä en oo se, mä pystyn nyt kai muuttamaan. Mä yritän nyt kaikeni, ja tytön seisun aikanaan saan. Se viene, mutta odottaa, olethan niin tosi hyvän näköinen. Katsele pitkään. Katsele pitkään. Katsele pitkään.